Tiden är kommen, kära vänner. Idag ska vi ta och göra en video som vi aldrig tidigare har gjort här på kanalen. För ni som följer oss vet ju om det att varje år så gör vi ett flertalet magnetfiskevideos. Vi tar helt enkelt med våra superstarka magneter som tar flera hundra kilo i skrot. Vi åker helt enkelt ut och ser vad vi kan få upp med dem. Men farsan sa en sak häromdagen. Och det är Christian. Hur kommer det sig att vi aldrig har kört magnetfiske från en båt? Och då tänkte jag, ta med tusan farsan, det har du väldigt, väldigt rätt i. Så idag har vi då laddat upp hem med båten. Vi ska helt enkelt ta och bege oss ut mot några badklippor. Det jag då tänker alltså, när folk hoppar väldigt mycket, det kan hända att man kanske tappar i mobilen, Apple Watchen, lite allt möjligt. Och målet här, alltså mitt största mål egentligen när vi magnetfiskar, det vore att hitta en mobil, kunna låsa upp den på något sätt och helt enkelt få tag på ägaren. Det hade varit riktigt, riktigt roligt. Men jag tänker vi inte ska ta och snacka så mycket mer. Vi tar helt enkelt och lastar upp. And let's go magnet fishing! Jävla tom var den. Åh nej! Jag bara känner en pumpa på mig när jag satt här. Den är av, farsan. Ja, alltså när man tror det, alltså det här är så typiskt let's fish, farsan. Oavsett vad vi gör så går det käpprätt åt. Ursäkta språket, men när motorn gör så här, då får man faktiskt säga. Man får inte svära annars. Nu, ja. Det spelar liksom ingen roll vad vi ska göra. Ska vi bara ut och magnetfiska? Ska vi gå ut och sälja en bil? Ska vi testköra ett projekt? Det går alltid käpprätt åt pipan. Och det här är, alltså man kan tro att det är uppgjort. Så jäkla oflyt har vi alltid. Jag fattar inte. Ja, nu skulle vi köra iväg till själva badklipporna. Och jag bara, dung. Så bara, vad fan. Liksom motorn tappar bensin, så jag börjar pumpa. Så bara känner jag hur jag blir blöt. Jag bara, fan, det skvätter vatten. Fortsätter pumpa. Sen inser jag att, ja, själva fästet har ju gått sönder till motorn. Så det är bensin jag står och pumpar på mig själv. Jättesmart. Alltså här har vi då själva munstycket som sitter på motorn. Och den har gått av här. Det är inte jättedyrt och det är inte jättesvårt att byta. Men grejen är det är bara så irriterande. Och nu har vi ingen bensin i motorn. Så nu måste vi MacGyvera. Har vi skruvmejsel, farsan? Nope. Ingen skruvmejsel i fickan. Eller? Okej, vi har en 13-nyckel. Det hade varit bra om det var en 8-nyckel. Men alltså jag tänker så här, jag har ju faktiskt en nyckel. Så hoppas vi att inte nyckeln går sönder, för jag måste försöka få på. Alltså det har ju gått av, så själva fästet är inuti här. Men det är så här, oavsett vad du gör, alltså här i livet, du kommer stöta på alltså motgångar. Men det är bara liksom, ja, biter det sura äpplet och löst de där jäkla motgångarna. Nu skulle vi behöva en kniv här. Har vi någon kniv? Nej, kan jag använda tänderna? Kniv har vi! Vi har filékniv, farsan. Det har vi ju faktiskt. Någonstans. Här har vi en kniv. Alltså grejen är, jag måste ju skära av själva slangen. Alltså, vi ska ut och magnetfiska och vi ska det, men ja. Ni får följa med på sånt här med, det är säkert jättekul att kolla på. Nu löser vi det här i realtid här. Jag måste kapa av slangen så att vi då får ut själva den där trasiga delen. Så, och som ni kan se här inne så är då själva biten kvar där inne. Alltså själva fästet. Och som sagt, alltså de är inte dyra att byta, men det är bara jobbigt när det blir så här. Och plus att jag har en så liten stump, så jag kommer kanske inte lyckas få den tät, alltså ni ser själva. Men man kan ju alltid testa, tänker jag. Vi tar och stoppar på den här. Kör på den och så stoppar vi den här slangklämman så nära kanten som möjligt. Och det här är bara provisoriskt tills så att vi kommer hem, så att vi kommer ut och kan fiska lite. Jag hör ju hur den suger in luft där, så den är inte 100% tät. Will it do? I don't know. Will we find out? Yes, we will. Woo! Let's go! Den lossnar igen, men det gör ingenting för vi är framme. Ja, men jag tror det, alltså jag tänker där folk badar som mest, det är nog där borta vid trädet där, ser du det? Svingträdet. Så där tänker jag att här, men folk badar ju överallt här.
se om vi kan få upp en mobil eller något. Men vi tar lite oror så länge. Åh nej! Åh nej! Alltså de här magneterna är sjukt starka. Så vi tar väl och rör oss lite närmare själva svingträdet där. Nej då, vi kör. Jag tror det räcker snart för vi vill kunna fiska längs med hela. Så vi tar och kastar i ankaret här så vi sen flyttar om det är någon som vill bada. Det här ska ändå bli spännande att se vad man tappar, för jag kan ju tänka mig att det är många som tappar saker, tror du inte det, farsan? Ja. Alltså du vet så här, man badar, man kanske har... Alltså det enda negativa med de här magneterna är att det tar ju liksom ingen guld eller silver tyvärr. Då måste man ju ha metalldetektor. Men är det som så att vi till exempel får upp en kundvagn, så har vi längst bak på snöret. Har vi... Det här kan man ju slänga in, tänkte inte jag på. Jag tror det skulle vara fullt. Nej, vi kan ju kasta, vi är ju från båt nu. Och skulle det vara så att man får upp någon kundvagn eller cykel eller någonting, så har vi de här krokarna. Alltså de är fett bra alltså. De är riktigt bra. Ska vi köra, father? Ja. Jag måste bara akta våra spön här, för det, vi tänkte att vi skulle fiska lite med eventuellt. Jag lägger spöna på själva årorna, farsan. Ja. Okej då. Första kastet då, kommer vi få någonting? I do not know. Oh shit, den åkte direkt under båten, kände du det? Men jag vill inte fastna i motorn. Ja, det är lättare än att dra upp ankaret i alla fall. Alltså den där hann inte gå mycket på botten, jag tror jag måste kasta den ännu mer längre in. Hitta ingenting. Får kanske ställa oss lite närmare kanske, farsan. Ja. Om det är som så att... Ja, minne mig i botten. Jag vet inte. Nu har inte jag magnetfiskat på ett tag, så jag vet inte. Jag tycker den känns tung. Men det kanske bara är magneten. Kan vi hitta någonting överhuvudtaget? Ja, kolla farsan, jag har något. Det ser ut som någon gammal rostig spik eller något. Det var inget wow. Åh nej, jag höll på att kasta hela spöhållaren. Upps. Åh, farsan. Dagens första. Kolla. Det är Pringles-rör, tror jag. Coolt. Jag har faktiskt aldrig hittat ett Pringles-rör innan. Det här är världens första Pringles-rör jag hittar. Och precis här vid kanten med. Så tänker vi kastar så här. Så nära som möjligt vi kan klippa den och sen lite ut från själva repet där. Har du någonting, farsan? Kolla. Alltså den här har legat här nere ett tag. Vi snackar om en ordentlig bult alltså. Kommer så att du alltid hittar någonting och jag... För att farsan är en boomer. Jag får inte loss den. Alltså den går inte av. Ja, alltså det finns ju helt klart lite saker. Jag trodde ärligt talat jag skulle hitta mindre saker här. För vi har vi en rostig bult och Pringles-rör. Så vi bara kastar längs med kanten och bara helt enkelt se vad vi kan få. Ja, kolla vad vi hittar. En sån där vi behöver till cykeln. Åh, vi köpte ju världens minsta BMX-ar gjorde vi. Och det var en sån här vi tappade. Men jag tror den här är lite kört, men alltså betyder det att kanske finns en cykel där nere? Ja. Om du hittar en bit av en kedja. Den räknas som en cykel eller? Ah, inte riktigt. Själva trixet jag gör nu, det är att jag helt enkelt drar den, men att jag drar upp den och släpper ner den så att den hela tiden får liksom gå i botten. Det känns lite tungt. Men det kan vara inbildning också. Magnetiska stenar, yay! De får man faktiskt kasta tillbaka.
Du, jag har någonting farsan. No joke, nu har jag något. Det är, någon, det är inte mega tungt, men jag känner att det är någonting på farsan. Det är någonting. Tusen kan det vara. Gädda. Jag vet inte. Trä. Hur fan fick jag upp en träbit? Det är inte magnetisk. Hur fan lyckas jag få upp en träbit farsan? Järnträ. Ja. Okej, okay, ja, det är första gången jag fick upp en... Men det är ju bra att du får bort den från när de hoppar. Ja, alltså fattar inte om någon hoppar spiken och får landa på en sån här. Ja. Det kan gå illa ändå. Det här är ju bra. Vi gör som så här. Just den här, det är inget som ska återvinnas. Så vi kastar upp den där så länge så får vi ta hand om det senare. Men jag fick någonting. Vad har du hittat, farsan? Som när jag är ute och fiskar ungefär. Det går lika bra. Ja. Farsan tror sig ha någonting. Är det något? Det kan du ge fan på. Nej! Akta båten! Får nog skölja av den lite. Vad tusan är det för något? Det ser ut som någonting från till en båt va? Eller någon bytta. Nej, det är en toalett man har så att toaletten rullar i. Ja, en toaletthållare farsan! Yay! Alltså hur fan hamnade den på botten? Ja, det har säkert kanske funnits någon dass här någon gång eller något sånt. Så är det några, någon som har vandaliserat och kanske kastat i den. Det är väl helt klart dagens häftigaste fynd alltså. Farsan! Kolla! Money! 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 Vad är det för något? En 2 krona! Coolt! Jag vet inte, så är pengamagnet vet du. Från 2019, så den har inte legat där nere jättelänge. Du får inte napp ofta, men alltså när du väl får napp, du är coolare än mitt ju! Fan! Det sa den. Jag hade hellre tagit en sadel än 2 kronor, ärligt talat. Alltså, det är så sjukt random grejer. Sån här skit ska ju inte finnas här nere. Alltså så här, det hör ju inte hemma liksom vid en badklippa. Jag förstår ju att det är folk som kastar i, absolut. Men det hör ju inte hemma här. Alltså så här, en toalettrullehållare, en cykelsadel. Ja, Pringlesrör kan jag köpa. En krona kan jag köpa, men bulten liksom, alltså vart tusan kommer den ifrån? Har det kanske varit någon gång före till någon brygga eller något här kanske? Kanske. Men då hade vi nog hittat mer bultar, ja, tror jag. Ja. Nu har jag något jävligt kul. Okej. Okay. I have faith in you, father. Du ska ta din magnet också och kasta den på. Ska vi köra 2? Kan inte vara en klippa då, tror du? Okej. Okay. Vart är den någonstans då? Rakt ner. Där då, om det inte är en klippa. Eller? Det här vet jag, för jag lyckas ju lyfta upp den. Jo, jo, nu lyfter vi upp den farsan. Det är någonting riktigt jäkla tungt alltså. Det är nästan som vi kanske borde förbereda med krokarna, vet du. Det är det bästa. Den kommer va? Eller? Jag minner på, så ta nära mig. Släpp ner. Jag böjer mig bakåt lite så kan du kolla över kanten, över relingen. Om du, nej, kolla över relingen och se om du kan se vad det är för något. Och i sådana fall ta tag i kroken. Ja. Du kan släppa din magnet så länge. Ta den. Och så kollar du nu, för alltså jag har den på. Ja, det här är det tyngsta idag i alla fall. Det är rejält jäkla tungt. Nej, en cykel. En cykel. Har du den där? För om vi båda ställer oss på den sidan så kommer vi... Ja, du hittar resten av cykeln. Du fick sadeln innan, farsan.
Åh oh, herregud. En BMX också. Titta, kan vi bygga ihop? Ja. Är bara däcken kvar då? Ja, den ser lite gången ut tyvärr. Alltså, både fram och bakdäck har ju rostat. Yakasaki. Är det bra? Jag vet inte. Det låter. Oh, it's a Yakasaki. Det låter bra i alla fall. Coolt. Vad kan det vara? En jävla massa magneter. Farsan är fan den enda som lyckas magnetfiska och får upp magneter med magneten. Alltså så random. Fan, magnetfiskar magneter. Vad är hotset? Är det någon annan som har magnetfiskat kanske? Ja, jag tror det. Alltså seriöst. Åh fy fan, farsan så jävla typiskt okay. Dig. Det är som du är ute och fiskar. Så ingen lyckas få någonting, men farsan lyckas fånga musslor och allt möjligt liksom. Det gör ont. Alltså det slår aldrig fel. Alltså, det spelar ingen roll vad vi gör. Jag håller på att lyckas. Farsan, det spelar ingen roll vad vi gör. Det skadar det fan alltid alltså. Akta fingrarna. Hur fan ska jag få bort dem här då? Jag vet inte. Men jag tänker att jag får content i alla fall. Men ta bort två. Ta bort en i taget. Alltså vem tusan får magneten när man magnetfiskar, farsan? Ja. Alltså den är helt sjuk. Sätt den på foten och slid den åt sidan istället. Den sitter. Alltså det var ordentliga magneter ju. Ja. Få upp den på sidan om det går. Så, alltså, nu kan du rulla den åt sidan. Åh. Oh. Alltså det där var dagens snyggaste farsan. Ja, vi har varit ute ungefär 3 timmar. Vi hittar tyvärr inte lika mycket som när vi brukar magnetfiska in i stan och sådana saker. Men det förvånar mig inte. Men jag är helt klart förvånad ändå att vi hittade så pass mycket vid en badbrygga där folk faktiskt hoppar i. Där det helt enkelt kan vara farligt. Om man till exempel, ja men säg man hoppar, du landar spiken och får liksom landa på den här. Alltså vi har hittat det häftigaste fyndet egentligen idag. Det skulle jag nog säga är magneterna. Alltså 3 stycken riktigt ordentliga magneter. Jag anar att det är någon som tidigare har försökt köra magnetfiske. Men vad jag kan se på snöret här genom magneterna så är det väl ett litet hål. Vilket då betyder att de antagligen hade väldigt tunn lina och antagligen tappade sina magneter. Det var helt klart ett häftigt fynd. Toalettrulle grejen, också riktigt häftig. Cykeln, riktigt häftig. Sadeln, riktigt häftigt. Och om det här skulle varit en tävling idag så tror du nej, farsan, du hade vunnit. Du har liksom tog hem häftiga saker. Det jag då tog hem var ju lite mindre saker istället. Jag hittade ett Pringlesrör. Jag hittade en skruv. En stor bult. En brödklämma. Och en 2 krona. Och nu helt enkelt ska jag ska gå hem, fixa motorn och det är så här, ni får följa mig ur och skur. Går det bra, går det skit, vi skönar ingenting här i Le Paulettes Feast. Får ni helt enkelt the real deal, det här är livet. Ibland går det käpprätt åt pipan, men det bara tar den där bak och helt enkelt fortsätt med dagen. Tyckte du att den här videon var underhållande, smasha då tummen upp knappen. Så hörs vi helt enkelt i nästa video.